Hej allihopa! Jätteroligt att vara här. Annika Ageli Genlath heter jag. Står idag här som, med hatten på mig eh, av att vara projektansvarig för den här det arbetet med handlingsplanen för digitalisering av skolväsendet. En riktigt tungvrickare i sig att säga. Nu har jag sagt det några gånger så jag har vant mig. Eh, jag har även andra hattar. Jag forskar inom informatik vid Örebro universitet. Informatik som handlar om digital teknik och människor och användandet av den samma Och de resultat som kommer ut av att man använder digital teknik eller inte. För det är inte sagt att bara för att vi tillsätter digital teknik, det här vet vi idag, så får vi per automatik bättre resultat. Det handlar om vad vi gör med tekniken, vad vi har för mål med det vi gör och så vidare. Men det är inte det jag ska prata om idag. Jag ska förhålla mig till arbetet med handlingsplanen. Även om det här naturligtvis finns med i, i bakgrunden. Så. Eh, I min erfarenhet har jag också... Eh, där jag delvis har en liten tåg kvar. I Sollentuna kommun, som skolutvecklare för kommunen, så har vi jobbat länge med digitalisering, stött på en hel del av de problem och utmaningar som en del kommuner mer eller mindre startar med nu och andra har hållit på med ett tag. Man genomgår ungefär liknande resa, även om den ser något annorlunda ut, beroende på liten, stor kommun och andra förutsättningar och när i tid, givetvis. Jag var här så många av er, tror jag, även igår. Han pratade med en hel del intressanta människor under den tiden. En del tycker att det går jättefort och att det är nu det händer. En del tycker att absolut ingenting händer. Det står fullkomligt stilla. Och så allt däremellan. Vi upplever digitaliseringen, som vi kallar den, för, väldigt olika. Också naturligtvis beroende på vilka vi är, vad vi har för erfarenheter och vad vi står i för någonting just precis nu. Men jag tror att det är viktigt att, att fundera på det och, och hela tiden ha det med sig när man diskuterar med olika människor. Att bara själva begreppet digitalisering är ju på något sätt, det känns nästan lite som att det är någonting som anfaller utifrån. Eller hur? Det är liksom någonting som kommer, eh, som man inte kan påverka på något sätt. Till viss del kanske det stämmer. Eh, även om vi skulle i Sverige stoppa huvudet i sanden och låtsas som att ingenting hände så skulle saker och ting hända i alla fall. Utveckling går framåt. Men eh, det är inte så att vi inte kan påverka den digitalisering som, som vi omges av på olika sätt. Och då tänker Jag på lite... Jag pratade med Max Tegmark igår bland annat. har läst hans bok som säkert ni också har gjort, Liv 3.0, som är jätteläsvärd. Jätte han pratar ju jättemycket om det här med kraften, power, steering, hur vi styr och så destination, målet. Det nämnde han igår också. Jag tror det är jätteviktigt, eh, övergripande faktiskt, att vi försöker kommunicera med varandra tillräckligt bra för att stoppa ut det där, det där målet som vi vill nå. Och jag tror att vi alla är överens om gällande skolan. Alla är överens om att vi vill ha den bästa skolan. En modern skola som fungerar med den samtid Eh, som den, som den liksom verkar i och ger förutsättningar till de elever som går i skolan att få ut det mesta möjliga av deras tid. För det är dyrbar tid som våra elever går i skolan. Den tiden behöver vi förvalta väl och klokt utifrån den tid vi lever i. Så jag tänker att vi behöver aktivt tänka att vi kanske digitaliserar istället för att vi på något sätt utsätts för digitalisering. Och Vi digitaliserar med ett givet mål och Vi försöker enas om vägen dit. Där är vi nog ganska oense ganska ofta tror jag. Det är här någonstans det skiljer sig. Vi vill ha den bästa av skolan men vägarna dit ser olika ut. Och det är väl bra. Det är väl bra att vi pratar om saker och ting och diskuterar och kritiskt analyserar också. Samtidigt så behöver vi skapa kraften där vi samtalar med varandra så väl så vi inte, som det står inledningsvis här på den här filmen på internetdagarna, skriker till varandra eller polariserar allt för mycket. Man kan vara kritiskt granskande och resonerande utan att vara polariserande och det tror jag är viktigt. Det var mycket prat kring den första bilden men, men med det för huvudet, utifrån det jag ska prata om nu, handlingsplanen eh, som vi faktiskt har bestämt oss för att kalla för skoldigiplan. För att handlingsplan för digitalisering av skolväsendet är en tung bricka och det är väldigt långt. Vi kallar det här arbetet med nationell handlingsplan för skoldigiplan. Det sitter flera stycken här idag som medverkar i det arbetet. Vi är väldigt många som samarbetar i det här, vilket är fantastiskt. Och Det är egentligen det jag kommer ägna den här tiden åt att prata om. Inte om resultaten, för det vi har kommit fram till så här långt har egentligen av projektledarna samlats in och tittas på nu egentligen, idag och under, under tiden som kommer här fram till mars, tills vi ska lämna den här rapporten till regeringen. Så resultaten kommer jag inte att stå och prata om, men vägen dit. Hur har vi gjort då? Hur har vi kraftsamlat? Vad har vi för mål? Eh, och vad har det lärt oss på resan? Det är drygt ett år sedan vi fick vår första nationella strategi för digitalisering av skolväsendet. Digitalisering generellt faktiskt också för den delen. I våras på en resa till Hongkong så berättade vi om det här, bland annat. Och Då log de lite sådär, snett och sa där. “Congratulations”, sa de. De var inne på sin sjunde strategi. Och vi tycker att vi har kommit rätt så långt i Sverige många gånger. Och det har vi på sitt sätt. Vi har det, verkligen. Vi är innovativa. Vi har ett klimat som gör att våra elever är trygga. Att de blir ganska bra på att innovera, det ser vi. Men vi är ju på väg att bli omsprungna, så är det. Och är ju omsprungna till viss del. Men vi kan ju i alla fall springa bredvid, eller hur? Och hålla jämn takt, tänker jag. Eh, bara en liten eh, extra sak måste jag nämna där. När vi var i Hongkong, så, så jag tror att vi som åkte dit Tänkt att vad vi faktiskt är riktigt bra på det är ju det här med att skapa goda samarbeten och innovera och så i Sverige. Det är vi bra och Det är man inte så bra på i Kina och de länderna utan där är mer ensamarbete och bra på PISA och ni vet allt sånt där. Och även det kom på skam. För det enda de pratade om var faktiskt innovation och skapa samarbete och så vidare. Så inte ens det fick vi behålla för oss själva i Sverige. Men nu har vi en nationell digitaliseringsstrategi. Eh, och Den talar om för oss någonstans att vi behöver göra, men inte hur. Och den här handlingsplanen då, då, som SKL har överenskommit med regeringen om att ta fram tillsammans och i tät samverkan med Skolverket. Vad är det då? Vad ska den syfta till? Vi har en strategi. Och vad ska handlingsplanen göra? Handlingsplanen syftar ytterst till att stärka det som strategin säger. Det vill säga, i sin essens, främja kunskapsutvecklingen och likvärdigheten i skolan och hela skolväsendet. Hur gör man det då? Handlingsplanen som det står i överenskommelsen som skrevs under den 31 januari 2018, det är alltså inte ett år sedan än, beskrev att den 1 mars 2019, ungefär ett år senare, så skulle den här handlingsplanen levereras, rapporten. I den rapporten så ska vi skriva fram konkreta förslag till regeringen på nationella initiativ och aktiviteter som behöver komma till för att huvudmän ska ha möjlighet att nå målen i strategin. Det är det yttersta syftet med den här handlingsplanen. Nationella initiativ och aktiviteter. Vad behöver göras? Vilka aktörer behöver ta liden på vad för att huvudmännen ska ha möjlighet att nå målen i strategin? Det är det handlingsplanen ska syfta till. Ingen checklista. Ingen exakt väg på hur man ska gå till väga. För det skulle vara helt ogörligt, eller hur? Det ser olika ut. Vägen kommer vara olika beroende på vem man är. Vilken huvudman man är, vilken skola man är, vilken rektor man är. Om man heter Peyman eller om man heter någonting annat så kan man ta väldigt mycket goda exempel av varandra. Men det kommer att se något olika ut för alla. Men de övergripande nationella aktiviteterna som behöver till det ska handlingsplanen syfta till att ta fram, lyfta fram till regeringen. Vi kommer inte kunna besluta om det, men vi kommer vara så skarpa som vi bara någonsin kan. Och det är långt ifrån SKL och Skolverket bara som kommer med de här förslagen. Jag skulle vilja hävda att det är mer eller mindre, på olika sätt, hela skolväsendet. Och det ska jag berätta om nu. Hur organiserar vi oss i det här arbetet då? Det här året som vi har på oss. Vi är en projektledningsgrupp med tre projektledare som innehar vart och ett av de fokusområdena i strategin som ni kan utan till. eftersom ni är de som sitter här idag. Digital kompetens för alla i skolväsendet, fokusområde 1. Likvärdig tillgång och användning, fokusområde 2. Och forskning och uppföljning, fokusområde 3 i strategin. Tre stycken projektledare som har olika grupper som de arbetar tillsammans med. De här grupperna består helt enastående av personer som bidrar med sin tid. Inte arvoderad tid, utan tid som man ger för att man vill bidra till en så bra handlingsplan som det bara går. Små och stora grupper jobbar på olika sätt i olika konstellationer. Referensgrupper som också bidrar. Det här är personer från hela Sverige, från olika kommuner, både från vi har personer ifrån forskning, vi har från edtech-branschen, vi har eh, rektorer och lärare. Alla från skolväsendet, så många så brett vi bara kunnat nå, deltar i det här arbetet. Vi har också en internationell referensgrupp för att vi inte bara ska titta inåt utan också titta utåt kring hur gör man i våra grannländer och, och även längre bort ifrån oss eh, för att ta lärdom av det. Om den där linjen är hela vägen fram till strategin, det vill säga 2022, sträcker sig strategin, eller hur? Och vi ska lämna en rapport och en handlingsplan i mars 2019, så tänker ju både ni och jag att den kommer ju aldrig hålla hela vägen ut. Det är tre år kvar. Va? Någonting behöver hända efter mars 2019. Och vad som händer får vi väl se när vi, om vi, får en regering på plats. Det vet vi inte än. Som det är idag har vi faktiskt inte ens en regering att lämna över en rapport till. Så det är spännande. Men det löser sig säkert på något sätt. Det viktiga är att det här arbetet med en handlingsplan som ska följa med strategin, den behöver vara dynamisk. Den kommer förändras under den här tiden. Det går inte att besluta att någonting som är helt spikat i mars 2019 sedan ska hålla fram till 2022. Ytterligare ytterligare jobb kommer, kommer behöva göras på olika plan av olika aktörer. Det är alldeles säkert. Men det här kan bli en start och det ska bli ett stöd till huvudmän för att nå målen i strategin. Hur har vi jobbat då? då? Förutom alla de här grupperna som är en mängd med människor med fantastiska insatser, små och stora på olika sätt, så har vi också jobbat med digitala rådslag. För vi tänkte så här, om man ska samarbeta med ett helt skolväsende, hur gör man då? När man har mindre än ett år på sig? Och man inte vill att det bara ska bli en vanlig regelrätt rapport som på något sätt lämnas över och inte är någon gagn. Det har ju hänt förr, eller hur? Att vi har suttit och gjort rapporter och handlingsplaner och arbeten som ställs någonstans, lämnas över och ser inte till någon hjälp. För att det verkligen ska bli till någon hjälp så tänkte vi att vi vill bidra. vi vill få med oss alla, vi vill verkligen höra hur det är på riktigt, vi vill få aktivt engagerade personer från hela skolväsendet. Hur gör man det? Det var då vi tänkte oss att vi skulle jobba lite digitalt också. Eh. Genom att använda VoteIt, ett digitalt samarbetsverktyg som egentligen används både inom politiska partier men även organisationer som Scouten och så vidare för att föra beredningsprocesser för att man ska kunna samtala på distans, bereda frågor, diskutera och rösta i frågor så tänkte vi att det här kan vi också använda i det här arbetet. Vi försöker i alla fall. De frågor som vi har fått fram som viktiga genom runda bordsamtal och andra arbeten inom, inom handlingsplansarbetet har vi lyft in i det här digitala systemet Votit. Och jag vet att en hel del av er som sitter här har deltagit och också arrangerat en del av de här rådslagen. Det första hade vi i Almedalen. Då var det rätt så många som var nervösa, inklusive jag själv. Hur skulle det gå? Hur många skulle komma? Hur väl hade vi ställt frågorna? så att folk skulle kunna svara, så att svaren skulle kunna bidra till jobbet med handlingsplanen. Man kan ju ställa hur mycket frågor som helst. Ni har väl precis som jag suttit och gjort enkäter många gånger. Så tycker man att man är jättetydlig i hur man frågar och så får man ett helt annat svar. För man har ställt frågan helt fel. Det är jättesvårt att ställa frågor som är tillräckligt tillspetsade för att man ska kunna använda resultatet. Vi hade det här rådslaget. Det var tror vi hade satt maxgränsen till 40-50 personer. Eller något sånt där. Det kom över 100. Vi, eh, alla fick inte plats, för det var både fysiskt och digitalt. Så man kunde vara på plats i Almedalen, men man kunde också bi bidra och delta eh, om man inte var i Almedalen. Det var ju det som var det fina med det här. Eh, vad vi lärde från det var att frågorna inte var tillräckligt bra ställda, att vi behövde göra bättre göra om, men vad vi också lärde var att det skapade ett jättestort engagemang och vi såg att det här är någonting vi ska fortsätta med. Det här är ett sätt som vi kan använda och kanske andra kan använda i andra sammanhang också. Kanske är det så att huvudmännen som bidrar i de här rådslagen också kan använda det sen i sitt arbete i kommunen, vilket också har hänt. Det är flera kommuner som har sagt att det här arbetssättet vill vi jobba med i våra medborgardialoger och så vidare. Vi har nu haft ett antal rådslag. Det största hade vi på Learning Forum, en konferens som arrangerades i samarbete med RISE nere i Göteborg, där vi fick ha ett digitalt rådslag. Vi hade 300 personer på plats, många forskare, lärare, rektorer, politiker och andra som deltog. Men vi har haft mindre rådslag, regionala runt om i Sverige, där vi har ställt de här frågorna fått diskussionerna och fått konkreta förslag från de som har deltagit på vad är det som behöver göras för att man ska kunna nå målen i strategin? Hela tiden de frågorna. Vad behöver komma till? Vad är de största utmaningarna för huvudmännen för att man ska nå målen i strategin? Det här är ett exempel på hur det kan se ut. Frågorna har förlagts i det digitala systemet. Normalt sett så har det föregåtts av ett fysiskt rådslag där vi har suttit på plats och bollat frågorna och så har vi öppnat upp det digitalt. Man har kunnat gå in och läsa helt transparent. Alla har kunnat bidra, precis alla, vem som helst. Man behöver inte vara skolledare eller rektor eller politiker. Vem som helst har kunnat bidra, men man har inte kunnat vara anonym. Frågan kom också upp, så där. tänk om folk bara gör ner varandra. Ni vet det som kan hända på Twitter att man skriker mer än att man resonerar har inte hänt. Om det har varit för att man har behövt logga in med den man är eller om det är så att det här är en form som man verkligen har tagit till sig att här ska vi resonera och diskutera. Det låter jag vara osagt. Men jättespännande diskussioner, en del väldigt konkreta förslag, andra mindre konkreta. En mängd med olika förslag har kommit in. Nu ska jag se så jag håller tiden. Vi har också, för att kunna på något sätt inte bara läsa förslagen och ta dem till oss för att sedan kunna filtrera ner det till en handlingsplan och rapport, har vi velat följa vår egen process och se hur kan vi bli bättre? Hur många har deltagit egentligen? Så vi har visualiserat det här. Det ni ser nu är de förslag som har kommit in visualiserade. Där är de tre fokusområdena, lila digital kompetens, grön är likvärdig tillgång och användning och den gula är forskning och uppföljning. På olika sätt kan vi titta på Per regionalt rådslag som vi har haft, hur många förslag har vi fått? Eh, vi kan också, det här kan vem som helst göra, gå in och titta på och ta del av. Och det är poängen med det hela, att vi ska göra det här transparent. Man kan titta på hur många rådslag vi har haft. Det där jättestora gula som ser ut som någon organism i mitten är förslagen från Learning Forum där det kom in som ni ser en mängd olika förslag. Det här hjälper oss både att se hur effektiva vi har varit, vad vi har Eh, nått fram ganska mycket och där vi kanske också har bommat och inte nått lika långt, vilket är lika viktigt, eller hur? Att på något sätt hela tiden självkritiskt titta på den processen som man driver och som man är med i. Vad lyckade vi och vad behöver vi göra bättre? Vi har haft 700 unika användare på Votit, så det är här utöver alla de arbetsgrupper som har suttit och jobbat. Det är alltså inte som i en enkät deltagit utan aktivt unik användare. 1500 har deltagit i rådslag och vi har idag 900, mer än 900 konkreta förslag rakt in i handlingsplanen. Bara utifrån de digitala rådslagen. Vad gör vi sen med det här då? Alla de här förslagen, det är inte så att alla förslag, för det är faktiskt också att man röstar i det här, det glömde jag säga. Man prioriterar olika förslag olika högt. Så först deltar man, man lägger förslag och sen så får man också rösta kring förslag. Vilka tycker man är allra viktigast? För att vi ska få en fingervisning om vad är de allra största utmaningarna för huvudmännen? Vad är det vi ska skriva fram? De här resultaten analyseras av oss i arbetet och kommer förhoppningsvis resultera i en rapport i form av om det är diamanter eller inte, vi får väl se. Men det ska filtreras ner och beskrivas tydligt i rapporten till regeringen. Framför allt, jag vill inte bara tacka för den här tiden som jag fått stå här och berätta om det här och hoppas att det finns stort intresse av den rapporten som släpps till våren. Jag vill också stort, stort tacka alla de som bidrar i det här arbetet. För det är enormt många. Och den dagen som vi lämnar över den här rapporten till regeringen, den regering som då sitter, så är det inte en rapport som SKL och Skolverket har suttit på sin kammare och skrivit fram, utan det är en rapport från hela skolväsendet med enormt många bidragande aktörer. Så ett stort tack kommer även då att, att riktas till dem som har deltagit. Jag har inte full koll på tiden, men det rör sig där ute i kanten, så jag tror att ungefär mina 20 minuter har gått. Så jag ber att få tacka än en gång för att ni har lyssnat.